Borås Arena och match mellan Elfsborg och AIK. 9817 på plats. Vi ser att Daniel Kärrström tillbaka då med kaptensbinden i AIK. Som hade en del skador och lite ommöbleringar i startelvan. Robin Quaison fick starta då i anfallet och det var ju farlighet där redan i den 11:e minuten. Viktor Lundberg också han framme. Och AIK hade en del möjligheter och var väl med i matchen. Inte den där riktiga Elfsborgsoffensiven, vi har inte fått se den här säsongen, utan man har ju varit desto effektivare när man har kommit i anfall. Och den möjligheten var ju en jättechans för Niklas Hult. Hur kunde han bomma den? Vi ser skottet då först från Johan Larsson. Returen från Stamatopoulos som stod i AIKs mål även i denna match. Istället för skadade Torina. Och Niklas Hult i den 21:a minuten. Första halvlekens bästa möjlighet. Anders Svensson då. En minut före pausfilan. Ett skott. Stamatopoulos. Lite besvär hade han nog, men under kontroll. Det skottet från Anders Svensson. 0-0 efter den första halvleken. Spelet jämnt fördelat. AIK brukar ju inte direkt locka poäng ner i Borås. Den har ju här en jättemöjlighet i 53 minuten. Viktor Lundberg, en härlig passning till Martin Mutumba som tvekar lite och bollen i stolpen. Han ska ju ofta försöka med några dragningar. Kanske hade varit bättre om han hade slagit till direkt på den fina framspelningen av Viktor Lundberg. Kenneth Höje, fin räddning också i Elfsborgs målet. Här då förspelet till matchens enda mål. Oskar Hiljemark hittar David Elm som behärskat nickar in Elfsborgs segermål i 74 minuten. Hans andra för säsongen, Jörgen Lennartsson och spelarna då i en TV-puckshög på konstgräset. Vi ser att Nils-Erik Johansson inte riktigt hänger med där när David Elm smyger perfekt. Och kan nicka in Elfsborgs segermål. Men AIK hade en del möjligheter att åstadkomma en kvittering. Men vi är inne i 89 minuten. En frispark Martin Mutumba. Det blir en retur av den utboxningen rakt i, på huvudet på Borges. Och den går ju tillbaka i famnen på Höje. Som hade lite tur där. Inte helt klockren utboxning, men sen tar jag hand om bollen. Nu är vi inne precis på stopptid. AIK i en sista desperat attack i jakten på en kvittering. Och inte långt ifrån där att Borges som slänger sig fram kan få en fot på bollen. Daniel Gustafsson nicktouchar inlägget från Martin Lorentzon. 1-0 till Elfsborg, 7:e raka seger. Nu har man 24 poäng i tabellen. Hela 7 för den närmaste konkurrent Malmö FF. AIK, första förlusten. Och står kvar på 14 poäng.